Myran försöker inte döda någon den här gången. Då kör vi. Sätt dig! Ni är vår publik! Sätt ner! Lyssna så blir ingen skada! 3 minuter! Det finns 24 stycken biodlare i stan. En av dem är dessutom musiker och egoist. Vad har ni blivit? Jag har ett larm nere från stan. Ett bankrån. Det är därför jag alltid får sitta på den här sidan.